Har du filmat? All right. Sure. Nu ska vi göra 40-year-old virgin på Robert Seyfert som är the virgin. Klara, färdiga. Så här ser det ut när man slaktar en bäverjävel. Men det är fortfarande massa hår kvar. Det är massa hår kvar. Men vi kör. Vi har en här också, en liten slinga. Så sträck. Nej, men ben. Ah, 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 ah,